Här bakom mig, på den här kullen här, har det utspelat sig rätt mycket händelser och historier som vi idag inte har en aning om. Gigantiska umbärande, lidande, lycka och allting. Det enda som egentligen som är bevis för att det har hänt någonting här, det är en torpskylt. Här har det legat ett soldattorp som heter Källestorp. Soldattorp 128. Och man blir ju nyfiken på hur såg det ut och hur var livet på den här platsen. Och det som är lite unikt med just Källestorp, soldattorp 128, det är att den här finns bevarad. Sandsjö hembygdsförening flyttade det här torpet 1951 till Nyholmsberg i hembygdsparken. Men vad är det egentligen för historier som finns här? Vad vi vet om det här torpet? Ja, låt oss titta tillbaka. Och så här ser torpet ut idag, där det står på Nyholmsberg. Men så här stora var de inte från början. Indelningsverket började vid ungefär 1680. Och då satte man upp en storleksbenämning på ungefär hur stora de skulle vara. Och man pratade om 8x4 meter. 2 meter höga. Så runt 30, lite drygt 30 kvadratmeter stora. På 1800-talet så fick de det betydligt bättre. För då byggde de dem lite större. Och då blev det ungefär den här storleken. Men om vi går tillbaks. Så indelningsverket, det var ju det nya sättet att skaffa soldater till Sverige. Innan det så hade man haft utskrivningar. Och det kom till redan på Gustav Vasa och Gustav den andra Adolfs tid. Då fick prästen i uppgift att skriva in alla män mellan 18 och 40 år. Och de var då skyldiga att hoppa in om det blev krig. Då skrev man ut en av 10 i varje socken som fanns blev inkallade till krig. Och det här var ett rätt så förhatligt system som man inte gillade. Så man var ganska positiv när det kom till ett nytt system och det hade många fördelar då. Och det var Karl den XI som till slut fick då indelningsverket på plats. Och då delade man in landet i rotar. Och de här rotarna skulle ha en storlek eller en ekonomisk bärkraft av 2 mantal. Då beräknade man att de skulle ha råd att försörja en knekt eller en båtsman. Och betalningen för det hela, den såg lite olika ut. Ofta fick de då ett torp. Alla fick inte det, utan då kunde de få mer kontant ersättning istället. Men de flesta fick ett torp. Och en liten bit odlingsmark, någon betesmark, lite uthus. Och där var liksom grunden. De kunde också få en kontant ersättning när de skrev på kontraktet. Då. Den första som bodde i Källestorp, han hette Erik Nilsson. Och han finns upptagen i rullorna redan 1683. Under årens lopp så har det bott många soldater i Källestorp. En av dem, det var Jöns Nilsson Kjellberg. Han mönstrade på 1709. Då var han 37 år. Det var svårt att få tag, det hade varit mycket krig. Men han ryckte in och han tillhör en av de soldaterna som faktiskt drog ut i krig och kom hem. För sådana fanns det också. Han var med i skånska krigen och var även på Gotland och slåss. Men det här är en del av vår historia. Så passa gärna på att besök Nyholmsberg. Titta på torpen och som vi har här. För det finns en fantastisk historia bakom var och en av dem. Och vi ska försöka göra den här historien mer levande. Just bara för att ni ska se och förstå vilken fantastisk historia vi har.